Hey, Yoda. Oh, hey, Tails. Hey. Det är bara 200 år sedan när Yodina då är... Var är Yodina? Det är min kona, kan du hjälpa dig där? Okej. Men är du klar till skålturen? Åh, skålturen! Jag glömde om det! Kom och se! Är du en chatter om kunderna? Sinter, igen också. Okej, men vi är nu. Och minst passa på. Jag har hört att din sara som ska honom. Nej. Det här tar ju för att som 20 miljoner sjöjan. Det är din kona ens nu. Jävligt inte sån här! Kom att du där, Tails. Det är det. Kom att du där. En pinne. Nu är det mycket. Här händer sån här skånen. Kom att du där. 5 timmar. Sättna. Tails, är du klar att jobba all? Ja. Ja. Boja, vill vi 5 timmar? Långt. Ja, vi hade vi måste sova i natt. Var det här långt planen? Jo, det var ju planen. Kom i sång. En tur sen either. Okej, jag vet inte att jag betyder ju, men okej. Längd. 5 timmar. Sättna. En gorilla! Mother! Boy, hon ser ut som en kona! Hej, baby!